Ja, byggt ny rokult. Jo. Lackat väggen. Fernissa. Denna sidan är... Det var bara teak på ena sidan. Så denna sidan är fusk. Det är bets och lack. Den som var inåt i garderoben, så det kommer inte synas. Det är riktigt teak. Det här är fusktik. Slipat upp på. Och lackat. Och så har jag byggt en ny rokult. Den gamla var så ful och eländig. Jag har gjort en ny i ek. Tre. Byta hopplimmare till en. Ja, den väggen på plats. Det blir mycket fint om man jämför med den gamla fula väggen på den sidan. Måste jag också slipa ner och göra om. Så göra ramar runt fönsterna. Det kör jag vanlig plywood och betsa. Ja. Jag är ute för första gången i år och provkör motorn. Och den verkar funka bra. Bara tog en liten sväng. Justerat luftskruven lite. Och det verkar hjälpa. Nya rokulten.